På Gothia Park Academy pågår uppladdning inför det heta toppmötet mellan BK Häcken och IF Elfsborg. Vi snackar upp matchen tillsammans med Kristoffer Kjellqvist, Oskar Lewicki och Peter Gerhardsson. Oskar Lewicki, avstängd mot Djurgården, tillbaka mot Norrköping. Hur ser du på den matchen? Ja, det var väl ingen höjdare direkt. Jag tycker kanske det kan ha varit vår sämsta match under säsongen till och med. Första halvlek så har vi ändå, skapar vi ändå en del lägen att komma till avslut, men vi slarvar lite inspelen och så här. Så det nämner vi i halvlek att vi ska förbättra, men så blir det väl någon förbättring direkt där. Men vi kommer inte riktigt upp i nivå som vi vill. Sen bör det väl sägas också att Norrköping ställer upp på ett visst sätt mot er också. Ja, de släppte väl in en del mål där förra matchen, så de ville väl täppa till bakåt och lyckas bra med det tycker jag. Så det är tufft att möta ett sånt motstånd då. Men vi har lite högre krav på oss själva än så här. Kristoffer Kjellqvist i en sanslös toppform just nu. Hur ser du på dina sista matcher? Det känns bra, absolut. Jag har kommit in bra i matcherna och det är skönt att vara med och bidra. Du, hur förklarar du det här att, med formen? Vad är det som gör att fan, just nu tar jag allt? Ja, jag vet faktiskt inte. Det, som sagt, just nu känns det bra och självförtroendet är på topp, så att det är bara att köra vidare. Nu väntar Elfsborg i ett toppmöte. Du har ju mött Elfsborg många gånger. Visst är det lite speciella känslor? Ja, så är det absolut. Det brukar alltid vara bra matcher och roliga matcher mot dem. Så att, självklart så är det en match som är rolig att spela. Så att, det är bara vi försöker tagga upp våra spel lite ytterligare, så kan det bli en riktigt rolig match. Eftersnacket, framförallt presskonferensen, har vi kunnat läsa mycket om, där du och Janne diskuterar domslutet där på slutet. Hur ser du på situationen? Jag tycker, alltså, överhuvudtaget om man tittar på, det var väl det jag reagerade mest på, domarens, att det alltid handlar om domaren som avgör matcher, och det har varit för mycket sånt kanske både i våran Djurgårdsmatch och sen i andra matcher också. Jag tycker att vi tränare måste på något sätt försöka skicka rätt signaler, och det är alltid någon tränare som står och lurar efteråt och skyller på en domare som har gjort fel, och det är därför man har förlorat. Och, det blir på något sätt tycker jag för allsvenskan också fel, för att ska vi på något sätt få folk att gå på fotboll, så vill man se bra spelare, man vill, och då gäller det att lyfta fram dem. I en fotbollsmatch så har 22 spelare som har kämpat, och det finns alltid saker att lyfta fram. Och om nu tidningarna skriver om domarens misstag hela tiden, så tror inte jag att det kommer mer folk på matcherna för att se domar som är misstag, utan man vill se spelare. Och i den här matchen så gjorde Krickan massa avgörande ledningar som var en som man kunde ha lyft fram ännu mer då. Så att på något sätt så måste vi tränare ta lite mer ansvar i det här. Och, det är väl mycket det som jag reagerade på då. Och sen i situationen, när man ser den efteråt, så är det inte straff. Och då blir det också ännu mer fel när man snabbt efteråt med känslor i kroppen som tränare tycker att det är straff och så vidare. Så att tolkningen av det hela, det kan man alltid diskutera. Men vi måste bli lite bättre på det. Sälja allsvenskan som en... Det är spelarna som säljer det, inte vi tränare och inte domarna, utan det är spelarna. Folk kommer för att se. De vill inte se en tränare som är token, de vill inte se en domare som dömer fel, utan man vill se spelare. Så att det måste vi hjälpa till att lyfta fram dem istället. Mycket klokt, naturligtvis. Och spelare ska vi ju få se som förhoppningsvis avgör här på måndag. Toppmöte mot Elfsborg. Vad förväntar du dig? Ja, det blir en helt annan typ av match. Elfsborg brukar alltid vara intressanta matcher med dem, och de tycker jag är ett av Sveriges bästa lag när det gäller passningsspel och så vidare. Så att vi får en riktig utmanare där att visa vad vi står och vad vi kan. Så en underbar match. Att det är bara synd att det är så långt dit, men det är inte så mycket man kan göra åt. Vi ska träna på bra den här veckan och sen vara riktigt ordentligt laddade för att visa att vi ska tillhöra den där toppen där uppe. Och det enda vi kan göra är att visa det mot Elfsborg.